Om jag säger chat control, då säger ni, va? Tala svenska för fan. Men ja, det är ett förslag till en ny EU-lag och den kallas faktiskt så. EU-lagen kallas chat control och går ut på att alla nätleverantörer måste kolla alla digitala meddelanden som skickas mellan användare. Ambitionen är att identifiera barnsexbrott. Nu vill EU stoppa barnporren och ta fast alla pedofiler. På min tid var pedofilen en gubbe med godis och en skåpbil vid lekplatsen. Men det är ett nytt Sverige. Nu sitter pedofilerna, precis som ungarna, hemma framför paddan. Medan Johan Persson vill att skolbarnen ska gå från skärm till perm har pedofilerna gjort en omvänd resa. Det är där som våra barn och unga hänger väldigt stor utsträckning av sin vakna tid. Och där barnen finns, där finns förövarna. Och det är det här som chat control har tänkt att få ordning på. Och det är nog klokt, för den enda som hittills verkar ta de här problemen på allvar, det är en höjdhoppan och pedofiljägaren Patrik Sjöberg. Det är ett väldigt märkligt CV han har. Chat control ska alltså göra Patrik Sjöberg arbetslös genom att städa bort varenda vidrig gubbe från internet. Bra, EU. Och ännu bättre och ännu stoltare blir man när man får veta att hjälten bakom det här förslaget är svensk. I am certain why I am making this proposal. It is there to protect children from sexual violence. Is it there to protect babies from sexual violence? Ylva Johansson här är gammal sosse. Det kan man höra på den perfekta Löfvensvängeskan. Och det är ju svårt, för att inte säga omöjligt, att ha en annan åsikt än den Ylva har. Alltså man får ju direkt en dålig känsla i magen när någon säger app, app, app. Det finns alltid två sidor av ett barnsexmynt. Eller hur? Man har ju alltid en åsikt och den måste man hålla fast vid. Men nu ska man alltså då skanna av all vår kommunikation på nätet, och det ligger i tiden. Svenskarna har aldrig varit så positiva till övervakningssamhället som nu. En färsk undersökning visar att 9 av 10 svenskar tycker att polisen ska ha tillgång till privata meddelanden vid brottsmisstanke. Den tionde måste vara kurd och räv i någon slags kombination. Dessutom är chatkontroll inget hot mot integriteten. Det är ingen faktisk person som ska sitta och läsa igenom alla meddelanden, utan det är en AI som gör jobbet åt polisen. Man kan jämföra den här scanningtekniken med en knarkhund som får gå in på ett postkontor och lukta på paketen och markera om något paket innehåller kokain. Men det betyder ju inte att någon har läst eller öppnat alla paketen. Ah, så skönt. Det var det. Äntligen kan vi få fast jordens avskum på ett enkelt och smidigt sätt. De har uppfunnit en digital barnporrhund. Skönt att kunna skicka in er i helgen med en odelat positiv nyhet för en gångs skull. Tack för att ni har tittat. Avslutningsvis ska vi bara låta en professor i digital forensik summera exakt hur bra den här idén är. Alltså jag vet inte, man tappar ju lite tron på mänskligheten. Man hade hoppats att våra politiker idag hade lärt sig lite mer, men det har de inte. Man tappar tron på mänskligheten. Jag var ju redo att ta helg. Men, ja, det är alltid någon som ska vara motvallskäring. Kan vi få ett omdöme till och så positivt den här gången? EU-kommissionens förslag för att bekämpa sexuella övergrepp mot barn skulle i praktiken utplåna skyddet för privatlivet i hela EU. Själva fan, då måste vi in och rota det här också. Förslaget som media och kritiker kallar för chat control, det heter egentligen EU en förordning om fastställande av regler för att förebygga och bekämpa sexuella övergrepp mot barn. Det är inte lika catchy, det är inget man tatuerar in i svanken, inte som chat control eller dry med rot, det kända svenska gänget. Nätjättar har faktiskt redan i 2 års tid kunnat skanna kommunikation på nätet för att kunna stoppa barnporr, och det här gör de ju för att företagen inte vill få omdömen som 9 av 10 pedofiler rekommenderar Snapchat. Det vill man inte ha. Men det som gör professorer och nördar så arga nu är att den här nya lagen gör skanningen obligatorisk för alla appar och att den dessutom ska skanna av så kallade end-to-end krypterade meddelanden. Och vad är då det här? Det ska jag nu förklara i ett moment som jag har valt att kalla för Messias antipedofil krypteringsskola. Halli, hallå, här har vi två människor som vill kommunicera digitalt, men av någon anledning vill de hålla den här kommunikationen hemlig. Jag dömer inte Adam här. Han vill dela med sig av något himla känsligt. Därför kommunicerar han via mig, via appen Messenger, som då låser in meddelandet i den här krypteringslådan.
Och då kommer meddelandet bli omöjligt att komma åt för de som inte har krypteringsnyckeln. Adam, du kan trycka på skicka. Och sen går meddelandet vidare då till den som kontrollerar servern, alltså företaget i det här fallet, jag. Och det som är fiffigt med end-to-end-kryptering är att jag som app har inte ens en egen nyckel. Jag kommer inte in. Det är bara mottagaren, Klara här borta, som har en sån. Inte polisen, inga hackers, inte ens jag. Den enda som har nyckel, det är Klara. Så, nu plingar det till i din inbox. Kan du se vad Adam ville skicka? Är den här så mycket att vara stolt över? Den här varianten av kryptering använder appar som till exempel Signal och WhatsApp. Men Chat Control kommer tvinga alla företag att skanna alla meddelanden. Vilket innebär att de tvingas ha en extra nyckel. Alltså en sån här, så att appen får den. Så de kommer in och kan skanna överallt. Chat Control innebär alltså slutet på krypterade meddelanden som bara kan läsas av mottagaren. Nu kan jag gå in och titta på... Men vad fan, Adam, vad fan är det här? Vad fan gör katten där? Du är fan inte klok. Vi är kollegor. Ja. Det här var Messias antipedofil kryptering i skola. Tack för att ni har tittat. Okej, Chat Control kanske ändå är ett visst intrång i den personliga integriteten. Men, vi snackar ju om sexuella övergrepp mot barn här. Det vidrigaste som finns. Och då kanske sådana här verktyg är nödvändiga för att fånga fula fiskar. Jo, men problemet här är att i det här nätet fastnar också småfisk med nästan helt sund sexualitet som du och min fru. Du är på sommarsemester. Ditt barn leker naken i en uppblåsbar pool på gräsmattan. Du fotograferar ditt barn med mobilen och skickar bilden till din mamma. Kan det här leda till att du på grund av ett nytt EU-förslag kommer stämplas som pedofil? Ja! Varför är jag så glad? Jag vet inte, är inte minnesregeln. Diskuterar man pedofili eller folkmord, då håller man i smilbanden. Och det var alltså precis här som folkmordet skedde. Det kan du hoppa på att sätta dig på! Ett av de stora problemen med Chat Control är att dagens AI-teknik inte är tillräckligt bra. Förutom att dina tråkiga semesterbilder kan bli flaggade som barnporr kan ju AI ändå inte skilja en omyndig 17-åring från en vuxen 18-åring. Om jag själv då exempelvis skickar en lättklädd selfie till någon så är det ju fullt lagligt, ska vi vara tydliga med. Och äggande. Väldigt äggande. Men olämpligt. Men lagligt och väldigt äggande. Men min poäng är, eftersom jag i vissa vinklar ser ut att vara minderårig så klassar då AI det här som barnporr. Och jag skulle gärna undvika att sprida barnporr på mig själv i 39 års ålder, om det går. Över 400 forskare varnar nu för att AI kommer markera på enorma mängder material som inte alls är barnporr. Skalan här är nästan svår att greppa. WhatsApp till exempel skickas det 100 miljarder meddelanden per dag. Jag förstår vem som helst att även om man klassar bara en liten andel av dem som problematiska, då har man snabbt 1 miljon eller 10 miljoner larm om dagen. 10 miljoner larm om dagen. Larm som sen då måste dubbelkollas av människor som måste titta igenom miljontals sannolikt intima bilder. Det är ju ett drömjobb för en snuskig konstapel. Jag kan tänka mig att man kan hitta en del fula fiskar bara i de där ansökningsbreven, du vet jag. Jag har länge trott mig ha en fingertoppskänsla inom åldersbestämning av nakna kroppar. Led mig till min dator, är du snäll. Krypterad kommunikation är inte bara populär bland pedofiler utan även livsviktig, alltså på riktigt livsviktig för aktivister eller journalister i totalitära länder. Alltså folk som verkligen behöver dölja det de skriver för att det finns risk för deras liv om de avslöjas. Och man kan tycka att Ylva Johansson, om någon, borde förstå hur viktigt det här är med tanke på att EU-kommissionärer, som hon själv är, använder just den end-to-end-krypterade appen Signal för att undvika att känslig information hamnar i fel händer. Fattar Ylva vad hon håller på att riva upp här? Inte alls. Om du exempelvis känner att du vill ha visselblåsare på EU-kommissionen och höra av Svenska Dagbladet med under källskydd, kommer du och jag kunna ha krypterad kontakt som myndigheterna inte kommer läsa i framtiden, även med det här förslaget? Ja, det är självklart. Men om det är så, kommer inte då alla pedofiler använda samma krypterade kontakt? Då vad är i så fall vunnet? Nej, men grejen är att det enda som är sexuella övergrepp på barn, bilder på det, är alltid kriminellt. Hon har gått i Martin Melins politikerskola till och med. Bra sagt. Det här är ju återkommande när man pratar om den här frågan. Att ståndpunkten, är fel ordval, men att åsikten
att åsikten tänk på barnen trumfar allt annat. Om man sätter sig emot den så blir man kanske själv anklagad för att vurma för pedofiler. Man ses som en så kallad pedofilofil. Alltså den värsta formen av fil, förutom kefir och pedofil. Den är sur tycker jag. Kefiren alltså. Pedofilen kan ibland vara bedrägligt söt. Det är ofta så de lyckas locka. Ja. Hur kom Ylva ens på den här idén? Vissa röster menar att hon har blivit groomad, lurad, duperad. Att barnrättsorganisationerna som övertygat henne om det här bara är en front för företag som säljer just den här tekniska lösningen som behövs. Och i veckan blev hon grillad i EU-parlamentet huruvida hon har sprungit lobbyistärenden. Och Ylva hade förberett ett väldigt starkt motargument. Gissa vilket. I think it's important to remember what this is about. It's a proposal about protecting children from sexual violence. Han var stark det där barnargumentet ändå. Man kan liksom inte argumentera emot henne. Jag kan inte göra det. Men som tur är finns det dock åt andra som kan. Och när jag hör Ylva Johansson så verkar det inte riktigt som hon förstår vad det är hon har beställt. Jag har pratat med barn som har större förståelse för ämnet. This woman is a fucking moron! How the fuck did she get elected to be a major EU regulator? This is insane! Vilket gäng! Det är ett pojkband man vill säga. Men fattar ni hur uselt Ylvas förslag är om person efter person hellre identifierar sig som pedofilofiler och skriker rör inte vår chatt? Och även alla tunga laginstanser i EU varnar för att chatkontroll är en livsfarlig idé. Några välkomnar ju hennes förslag, nämligen Europol, den europeiska polisbyrån. De vill ha obegränsad tillgång till den ofiltrerade datan och få carte blanche kring hur de kan använda den här. Alltså hade Stasi sett det här förslaget hade de sagt: men Ylva, hast du keine respekt för deras integritet? Du bist ein geni! Och får Europol som de vill så är det mycket möjligt att vi är på ett slutande plan. Om den väl kommer på plats så skulle den ju kunna användas för att upptäcka, registrera, kontrollera precis vad som helst. Gränslös massövervakning på en nivå som kunde få självaste Kim Jong-un att dallra som en rumsvarm alla dåb av upphetsning. Vad är det för porrkategori? Rumsvarm koreansk alla dåb? Det låter obehagligt. Kim Jong-un för övrigt, mannen på bilden. Vi har ett del gemensamt. Vi är faktiskt, där är sant, födda i samma vecka i januari 84. Och vi är båda ganska säkra på att vi med vår lena hy skulle fastna i ett sånt här barnsexfilter. Så jag tror att jag talar för honom när jag säger att det räcker nu. Omröstningen om chat control väntas äga rum i EU-parlamentet den 13 november. Så det är bråttom nu att få Ylva att förstå vad hennes eget förslag innebär. Och för att göra det här har jag ordnat en hemsida. Ni kan skanna QR-koden eller gå in på den här adressen. Och där inne kan ni skicka semesterbilder till Ylva så kan hon få avgöra ifall det är barnporr eller inte. Och ni kan vara lugna, ni behöver inte använda egna bilder. Jag har förberett några färdiga. Idag skickar jag den här bilden till henne. Och sen klickar jag och så kommer ett färdigformulerat mejl fram som är adresserat till Ylvas EU-adress. Så jag vill att alla som ser det här går in och sätter henne i arbete nu. Så får hon sitta där hela nästa vecka och avgöra bild för bild. Är det barnporr eller inte? Det blir en intressant arbetsvecka. Barnens säkerhet på nätet måste stärkas, absolut. Men inte till priset av ett totalitärt övervakningssamhälle. Tack för ikväll och nu äntligen. Skål. En hel livslevande älg in i en butik. Vad är sannolikheten? En älgkalv som tar sig in på biografen och går på popcornen. Ja, men gud, det är hemma hos mig. Det är ju min pool. Har du varit med om något liknande tidigare? Nej. Och detta trots det förfärliga januariavtalet. För det är ju det vi hör här nu.